22.07. Vi skulle beräkna den utan räknare. Vi ska väl prova. Så limes av x upphöjt till 2 subtraherar med 2x subtraherar med 8 dividerat med 4x subtraherar med x upphöjt till 2 när x närmar sig 4. Det finns sätt ni kan göra med den här. Jag ska berätta först. Antingen ni ska leta efter nollställe på den här. Nej, inte antingen. Ni måste göra det. Så att ni kan faktorisera. Okej? Men jag ser redan. Jag kan faktorisera det redan. X upphöjt till 2. Så det är med 2x. Så det är med 8. Titta här. Jag har 8. Jag kan ha negativ 4 och positiv 2. Det här är negativ 8. När jag adderar den här så får jag negativ 2. Det vill säga min faktor egentligen är x subtraherar med 4 och sen x adderar med 2. Prova och multiplicera in dem så ser ni att ni får negativ 2x och negativ 8. Men om ni kan inte det, precis, ni kan använda PQ-formeln. Så har vi negativ 2 dividerat med 2. Kanske i parentes där. Adderar med subtraherar med negativ 2 dividerat med 2. I kvadrat. Subtraherar med negativ 8. Så har vi. Så har vi 1. Adderar med. Subtraherar med. Den här blir 1. Därför negativ 1 upphöjt till 2 är 1. Adderar med 8. Så adderar med 8. Så har vi 1 positiv negativ 3. Det vill säga x måste vara 4. Och x måste vara negativ 2. Så om vi gör den till är lika med 0 nu. Så om vi säger x är lika med 4. Om vi subtraherar båda led med 4, så har vi x subtraherar med 4 är lika med 0. Detsamma som vi ska göra den, så x plus 4 är lika med plus 2. Plus 2. Plus 2 är lika med 0. Det vill säga, den här nu då, den här, jag ska bara göra här. Har samma sak som x subtraherar med 4, x är där med 2, är lika med 0. Och nu ska vi strunta i 0 just nu, därför vi ska använda dem i den här. Så har vi x subtraherar med 4, x adderar med 2. Då har vi, nej, jag glömde att skriva limes. Jag måste sudda den. Förlåt, jag måste skriva limes, annars det blir fel. Limes. X subtraherar med 4, x adderar med 2. Det är jättebra om du lär dig, eller ja, ni kan lära er faktorisering med den här som jag har gjort nu då. Andragradsfunktion. Och den här kan vi också faktorisera. Vi har x där. Så x har vi 4, eller negativ x kan vi säga. Jag står där bort. Varför vill jag ha negativ x? Därför att jag har x subtraherar med 4 där. Inte 4 mot annat. Okej då. Jag gör så här. Och sen tittar vi sen igen. X först. Så vi har 4 subtraherar med x. Det här som jag berättar. De två är nästan lika. Men de är olika fortfarande. Olika ordning. Om det är addition så det är ingen fara. Så har vi limes fortfarande. X subtraherar med 4. X adderar med 2. Om jag gör med negativ nu då. Faktoriserar upp med negativ x nu. Så ser ni att jag måste ändra alla i den här parentesen. Alla tecken. Så det här blir x. Och 4 blir negativ. Så ser ni redan när x närmar sig 4. Så ser ni redan att den här blir nu ska jag sätta in 4 nu. Så 4 adderar med 2. Dividerat med
negativ 4. Så ser ni att det här är negativ. Vi har negativ 6 dividerat med 4. Det är negativ 3,5 eller negativ 1,5. Och limes för den här nu, utan att använda miniräknare, så har vi negativ 1,5. Jo, ni kan naturligtvis använda miniräknare. Gör ni så nära som möjligt 4. Därför ni kan inte sätta in 4. Därför 4 gånger 4 är 16. Så tar det med 4 och 7 till 2. Det är också 16. Så ni kan inte sätta in direkt där. Det går inte. Ni måste göra faktorisering.